Hej och välkommen till Kodsnack. Jag heter Fredrik och idag har jag med mig Wilhelm. Hej! Hej! Trevligt att vara här. Ja, vem är du? Vad gör du? Jag är Chief Artificial Intelligence Officer på ett företag som heter QA Tech. Vi jobbar med att automatisera testning, QA-testning då, av webbappar. Så vi bygger egentligen just det. Som autonoma agenter som kan liksom klicka i browsern och utföra uppdrag och säkerställa att saker fungerar som de ska. Precis, vi kan ju länka till ett tidigare avsnitt som går igenom med din kollega Daniel som går igenom vad ni pysslar med så, som referens för den som vill höra mer där. Just det. Och tanken idag var väl att försöka prata mer om AI lite mer konkret och framöver, vad det innebär och vad som pågår och vad kan hända. För jag hör väl till den här stora massan som känner att jag sitter ju liksom och tittar på saker som rullar förbi och det känns som att det är mycket så här hojta, det här är jättebra eller det här är jättedåligt på alla sätt. Och sen så finns det de som, du till exempel, som kanske sitter på lite mer faktiskt kunskap och koll på vad som händer och vad som kan komma att hända också. Vilket är spännande rent tekniskt sådär. Det är väldigt spännande tider. Det är ju... Det händer väldigt mycket och det finns ju mycket bevakning i media också. Då blir det ofta väldigt stora rubriker. Så ja. Det kan vara svårt att kanske se detaljerna bakom. Ja, men precis. Så om man ska försöka börja någonstans, det här kan ju ta massa håll. Så en sån där grej som jag har gått och undrat lite sådär utifrån, det är ju så här, vad pågår mer konkret tekniskt? För att det känns som det man hör om att släpper vi en ny variant med liksom, ja, men det är fler parametrar, mer av allt. Och sen så har man försökt... Liksom slå in modellen i saker som gör att folk inte kan skriva vad som helst och få ut jättehemska resultat. Men jag antar att det är lite mer komplext och insatt än så egentligen. Ja, absolut. Det finns ju många olika typer av problem som man försöker lösa. Och jag tror att liksom, några av de stora som man hör mycket om handlar ju om liksom, att modellerna ska vara bättre på att följa instruktioner. Liksom, och att de behöver mer kontext för att förstå saker bättre och saker. Och där kanske det alltid bara blir liksom en större och bättre modell. Men det finns ju ganska många svåra problemställningar med att skala upp modellerna och ge dem längre kontextlängder och sånt. Så de senaste liksom, modellerna som släpps har ju väldigt, väldigt långa kontextlängder, vilket skapar ganska svåra liksom, computational liksom, krav på modellerna att de ska kunna titta på väldigt mycket data samtidigt och sånt. Nej, men för jag tänkte säga att alltså, när man säger kontext, är det ungefär hur mycket av min input som modellen kan ta hänsyn till när den svarar, eller? Ja, det är egentligen både input och output. Så att liksom, modellen jobbar ju egentligen token per token. Man kan ju tänka det som ord för ord egentligen, men egentligen är det ju mindre bitar än ord liksom, för att den ska kunna göra mer saker. Och... När den genererar ett ord liksom, så tittar den på allting som den har upp till det ordet som den ska generera. Så även liksom, i den genererade svaret som du gör så fortsätter ju det steg för steg hela tiden. Liksom. Både inputen som du har än så länge och hur mycket som du begär ut av den. Liksom, ja. Det är kontexten. Så kontexten är ju liksom det som skickas in till nätverken som sen ska gissa på nästa token. Liksom. Ja, just det. Det har man också hört om att när man skriver en fråga så läggs det på massa data runt omkring också som man ser om man tittar på API-anrop och sånt, men det är också en del av kontexten. Ja, precis. Det är ju egentligen för att den ska ge dig bättre svar, speciellt i liksom ChatGPT-lösningar och sånt. Med råa modellerna så har inte lika mycket sån padding runt omkring liksom kanske. Nej, just det är klart att det beror på från modell till modell vad de gör. En annan väldigt intressant aspekt är ju att liksom resonera om mer än bara text. Så att liksom de nyare modellerna som kommer nu har ganska mycket sån multimodalitet. Att det vill säga att de kan titta på flera olika typer av input samtidigt. Så att ganska länge inom AI så har ju computer vision varit ett väldigt stort område och NLP har varit ett väldigt stort område. Det här är liksom ett sätt att liksom kombinera de två lite grann så att du har både... möjlighet att titta på, skicka in en bild och resonera och skriva frågor om den eller liksom bara kan vara i samma prompt. Eller generera bilder utifrån prompten och sådana saker. Ja, just det. Det såg jag bara, jag läste idag att det hade kommit någon ny, Apple hade släppt något paper om multimodala modeller så det känns som att det är verkligen i tiden. Ja, det kommer ju mer och mer hela tiden. Och det är just också för att det är väldigt
det skapar en andra typ av problem. Så att vissa av de modellerna är kanske inte så bra riktigt på den nivån som vissa av de helt råa textbaserade har kunnat bli än så länge. Men de har blivit väldigt, väldigt mycket bättre och tränas på lite olika typer av sätt. Hur de har, vad de har för typer av arkitektur inuti, med hur de representerar bilder och liksom text tillsammans på något sätt. Liksom. Och även då video har ju blivit större och större. Så nya Gemini-modellerna till exempel kan ju processera ganska mycket video också tillsammans med text. Så. Så det blir att man kan ställa frågor och få svar med multimedia på något vänster, eller vad ska man säga? Ja, men det blir ju mycket, för oss till exempel så har det ju varit väldigt relevant att liksom kunna resonera om hur saker ser ut. Så om man tittar på HTML-kod eller liksom på olika instruktioner som finns och sånt, så kan man ju liksom vara ganska textbaserad. Men det finns väldigt mycket som händer i ett webbinterface som är visuellt liksom. Så att kunna resonera om både text och liksom visuella element i samma typer av liksom andrum och sånt är väldigt värdefullt för oss. Och, ja, just det. Där ser man fortfarande att det finns väldigt mycket utveckling som kommer behöva kunna ske för att de ska bli bättre på att hantera olika typer av bilder. Och liksom, interface är ju också en typ av bild. Liksom. Ja. Även om det är liksom, kanske inte det man tänker på klassiskt. Så. Nej, just det. För då kan man... Jag sitter och tänker på vår applikation som vi bygger. Man skulle kunna fråga, om man nu har en sekvens med bilder eller video av vår applikation i aktion, så skulle man kunna fråga så här, visas det några felmeddelanden här? Eller är det några bilder här som representerar feltillstånd eller någonting sånt? Absolut. Mm. Exakt. Sätta typen av saker. Sen finns det också så här, väldigt mycket information som är skapat för mer visuell typ av kontext. Jag jobbar inte med det så mycket, men jag har jobbat mycket med det tidigare. Där man till exempel vill processera stora slide decks till exempel. Och så här information eller loggor eller saker som är väldigt visuella som är ganska svåra för textbaserade modeller att ta ut. Men om de kan tillgodogöra sig den informationen också, så öppnar det en helt ny typ av värld. Liksom. Mm. Så man får... Ja, det är klart. Alltså, kunna kombinera ihop förmågor, det är ju... Det kan man ju se en tydlig nytta med det. Ja, verkligen. Men vad är liksom statusen nu? Är det att det finns modeller som är hyfsade på antingen eller, och sen just det där att kunna vara bra på båda är det som kommer? Så det finns ju modeller som kan köra på det. Så både Gemini-modellerna, Claude-modellerna och GPT-4-modellerna kan ju hantera både liksom text och bild. Och, men det kommer också liksom andra typer av modaliteter där man kanske är väldigt intresserad av tidsseriedata eller grafdata eller video, eller liksom, det finns många olika typer av liksom modaliteter som potentiellt skulle kunna fungera och passa in också. Även de här modellerna som de är tränade på vissa specifika saker, så liksom, att skapa dem väldigt liksom, att vara duktiga på att generalisera och göra väldigt många typer av tasks på bilder är liksom inte riktigt där än. Så nu frågar GPT-4 till exempel om att rita en bounding box runt saker eller resonera kring liksom vart saker är, exakt vilka pixlar den är i bilden och sånt. Det klarar den inte alls. Den har inte liksom riktigt den kunskapen. Nej, alltså det är en annan sån grej som jag har sett som jag tycker är rolig. Jag vet inte om det är relaterat, men det känns ju relaterat sådär. Att när man ber GPT-4 såhär, generera en bild med det här och det här, så säger den, ja, det gör jag. Och sen så kommer en text också där den beskriver vad den tycker att den har gjort i bilden. Och vad som faktiskt är i bilden och vad texten säger behöver ju inte alls stämma överens. Här, ja, jag har lagt till loggan också. Nej, det har du inte. Är det liksom relaterat också? Är det en sån grej som skulle bli bättre med? Ja, men det beror ju på hur de skalar upp träningen för de här. Så att jag tror just liksom multimodaliteten är ganska tidig fortfarande i de här modellerna. Jag tror du kan se ganska mycket improvement där. Gemini-modellen har en lite annan typ av arkitektur och är lite mer multimodala i sin core. Så potentiellt kan du testa och se om det är en annan skillnad där, men även de har en del att förbättra, tror jag. Ja, men är det en fråga om att göra så här, mer av sånt man redan gör, eller helt nya saker med det också? För du pratade en del om, nämnde det där med att skala upp saker och så där. Är det mycket mer av samma, eller är det helt nytt? Ja, alltså det är nog, jag tror det krävs något lite nytt också. Så det är de här transformer-arkitekturen och sånt som används i liksom klassiska textmodellerna funderar ju väldigt bra och kan liksom att tända över väldigt stora områden och sådana saker, vilket gör att de
Det var ju inga, kanske inte alla som trodde att det skulle funka så bra. Jag skall upp dem heller, men det funkar nej, väldigt bra. Nej, precis. Men sen, men när du kombinerar ihop det med bild så är det inte alltid att det blir helt självklart hur du ska representera bilden. Och det finns väldigt mycket typer av saker som händer i en bild som inte alltid är så lätt att representera heller. Så att liksom, där använder man ju också en del typ av transformer-arkitektur för att, liksom, att hända över bilden och sånt. Men att hända på bildens olika liksom, delar och på texten bredvid och så gör det samtidigt kan liksom göras på väldigt många olika sätt. Och där tror jag att absolut det kommer att se ganska mycket utveckling den senaste kommande året. Mm. Just det, sen en annan grej du nämnde var alltså, kunskapsgrafer och sådana spännande saker. Och RAG som jag inte är säker på om jag vet vad det är eller inte. Det är jag väldigt nyfiken på. RAG står för, eller RAG som det oftast kallas, är Retrieval Augmented Generation. Och ofta så används det för att liksom egentligen liksom ge mer kontext till till modellen än vad den kanske har i sin liksom, egna träning. Så istället för att den ska hitta på svar, liksom, vilket ofta skapar en del hallucinationer och lite konstiga saker, så ger man den informationen som den potentiellt behöver. Så det kan vara att du till exempel har jättemycket dokument. Så att du liksom, nästan alla företag har massa dokument liknande någonstans. Yep. Men om du liksom, till exempel har massa liksom support cases och hur man löste dem och liksom så vidare. Och sen så har du en fråga som ett liknande support case. Så gör du liksom en similarity-sökning i liksom tidigare historik. Så tar du ut de sakerna som är mest lika den relevanta frågan som du har. Så stoppar du in den tillsammans med din fråga och frågar sen då språkmodellen så här. Kan du ge mig svar på den här frågan givet den här liksom kontexten som här har du andra exempel eller vad det nu kan vara, hur du strukturerar det liksom. Mm. Så att det är det som är den här retrieval-grejen. Den liksom hämtar in information och augmenterar din fråga med ett liksom relevant kunskap egentligen. Det kan ju vara för att liksom skapa då, det kan vara information som är helt omöjlig för en att ha i sin pre-training. Så till exempel vad som händer internt i ett företag eller vad som har hänt sedan deras. Ja, och då blir det, så det blir egentligen, eller egentligen, det blir som att man tar den här är bra relevant data. Och sen så lägg vikten på den snarare än vad nu som finns i standardmodellen. Ja, exakt. Sen att liksom så finns det ju ganska mycket jobs och grejer att liksom jobba med i förhållande till vad det är du hämtar och hur du hämtar och hur relevant är den informationen i förhållande till din fråga eller vad det är du har för typ av problemställning. Och sen så liksom, så det finns en hel del att liksom skruva på där för att få det att funka bra, men generellt sett så handlar det om det, precis. Det kan ju vara till exempel nyheter, liksom vad som har hänt sedan senaste dygnet, liksom, och då kan den helt plötsligt svara på de frågorna som den inte hade någon som helst aning om innan, liksom, i sin träning. Nej, just det. Just det. Och då, men vet man då, får man bättre koll då på varifrån alltså innehållet i svaret kommer? Alltså jag tänker, kan man veta att den tar det från det man har skickat in som relevant, eller kan det fortfarande bli ett svar som kommer liksom, ja, men hallucinerat inom situationstecken ifrån annan träningsdata? Det kan fortfarande bli det, men det brukar bli mycket, mycket mindre sådana typer av hallucinationer om den har, för det blir mer en fråga om så här, kan du skriva ihop det här, den här liksom blocket av information på något liksom lättförståeligt sätt, snarare än att det blir liksom hitta på ett svar. Och då blir det oftast lite mindre problem med just hallucinationer. Det kan fortfarande såklart hända, och det finns också problemställningar som händer istället att den får annan information som kanske inte var så relevant för frågan och så börjar den prata om den istället. Liksom, vilket är kanske lite liknande problem. Ja. Just det. Ja, men precis. Men man behöver ju fortfarande ha den stora modellen för att kunna få välskrivna svar. Ja, exakt. Och liksom resonera kring saker. Och liksom, de behöver ju det behöver vi ofta, för att kunna ha smartheten så behöver vi ofta ha de ganska stora modellerna. Ja, men exakt. Ja, för det tycker jag var väldigt spännande när jag lärde mig lite grann om de här vektor- och likhetssökningar och sånt där. Mm. Det kändes som att det var en väldigt stor, bara det i sig är en väldigt stor och fräck och användbar sak. Men det tar den ju ändå bara till, ja men här är liksom blocken med information. Det tar den ju inte till ett välformulerat svar om dem, om det, när det är det man behöver. Nej, verkligen. Det finns ju lösningar
Till exempel Perplexity, en sån sökmotor som använder sig av liknande struktur för att hämta nyheter och liksom relevant information. Som den så sen då liksom ger referenser till i sitt svar. Så att du liksom får så här, ja, om du frågar om vädret i liksom Stockholm idag, då svarar den resan, så ger den liksom en liten referens och säger så här, det har jag hämtat från, vad det nu är. Ja, just det. Eller vad det heter. Ja. Just det, men de referenserna då som den ger, kommer det då från de dokumenten som man har skickat in, så man kan säga att de här är härifrån? Ja, precis. Det kan man göra. Just det. Det kan ju bli fel också, såklart. Ja, jo, men det är det som är lite så här störande. Tanken med så här, ja, men man får fortfarande ingen garanti. Så, ja. Ja. Det är just för att det är liksom... den här generativa approachen är ju just är slumpmässig liksom. Ja. Man vrider och vänder på det. Ja, men precis. Alltså finns det en generativ modell, eller kan det finnas en generativ modell som kan på något så här meningsfullt sätt plocka ut var innehållet faktiskt kommer ifrån? Alltså veta är ett starkt ord, men inom citationstecken. Veta är ett starkt ord, ja. Jag tror att det finns den original liksom, pappret för den här liksom, RAG-arkitekturen, och det är där tränar man liksom en retriever och en liksom, generator tillsammans. Liksom. Mm. Där skulle du säkert kunna liksom, optimera det där väldigt mycket mer om du skapar en sån struktur igen. Mm. Kanske man inte vill träna allt det här liksom, själv. Men, nej. Det tror jag absolut går att göra. Men sen är det ju liksom just på grund av att man drar ju liksom slumpmässiga tokens från en distribution hela tiden. Liksom distributionen man lär sig med den här generativa modellen. En generativ modell betyder egentligen att man lär sig distributionen. Liksom. Ja, just det. Så att det, där har du ju alltid en viss typ av slumpmässighet. Ja, ja, men då, det blir ju en del av poängen också. För annars skulle du ju inte få ut något annat än där du skickade in. Va? Nej. Det skulle tappa lite av sin poäng där. Ja, så alltså det beror på lite hur du strukturerar, vilket typ av svar du vill ha också. Mm. Utan de mer liksom klassiska diskriminativa modellerna, där det handlar mer om att typ klassificera någonting eller ge en sannolikhet för ett visst liksom utfall eller så, där kanske man inte liksom är intresserad av att slumpmässigt dras från den distributionen, utan snarare bara veta så här, var det ja eller nej. Ja, just det. Är det liksom de här sentimentmodeller till exempel, det är väldigt typiska sådana, liksom, där man kanske inte får lika så fluktuerande output, snarare ja, ganska konkreta svar istället. De kan ju också vara fel på andra sidan. Ja, men jag tänker om man, alltså en väg om man nu har stora bekymmer med fel, borde väl vara så att träna sin egen modell på sin egen, alltså mer kontrollerad data. Då vet man i alla fall vilket urval svarsmöjligheterna kommer från på något sätt. Väldigt lurigt alltså. Jag tror man, ofta när man tränar modeller tror jag det är väldigt viktigt att tänka på vad det är man försöker lösa. Och så, se till att man verkligen liksom, strukturerar sin träningsdata efter att lösa det problemet. Så om du har ett väldigt tydligt use case där du har en tydlig struktur på input och liksom, en tydlig struktur på output som du verkligen är ute efter. Liksom. Och du ser liksom, det du lär dig då när du tränar är egentligen liksom, en funktion mellan input till output. Om du själv kan konkretisera vad det är och labla liksom, cases och säga så här, det här är precis som jag vill ha det. Då kan det fungera väldigt bra. Mm. Men alltså, om du bara liksom, vill lära en massa saker om det du liksom har intern data eller sånt, då kan det bli ganska knöligt. Det fanns ett exempel från OpenAI till exempel, när ett företag hade tränat, fine-tunat modeller då på alla Slack-konversationer som de har internt. Mm. Och då började modellen istället för att svara på frågan och säga, jag ger dig det svaret på måndag. Så folk pratade liksom. Det är inte liksom det man tänker sig kanske när man skapar det, men det är för att det inte finns en inre struktur i vad du faktiskt försöker lösa liksom. Nej, bara... precis. Nej, det är ju det få ett bra datasätt, det är ju en stor, ja men ett stort hantverk det också. Ja, det har jag ju märkt med när jag kört här, transkribering byggd på Whisper på saker. Den verkar ha en fallenhet för att hallucinera in saker när det blir tyst. Ja, den hör saker i noise liksom. Eller? Ja, eller snarare att man, den har nog, jag tror att den har tränats på saker med undertexter. För att ibland så blir det en paus och så kommer det i transkriptionen så här, textning av Ingela Forsman, SVT. Och det är så här, ja, när jag ser det så jag fattar ju hur det hamnar där. Men det är väldigt roligt. Men det är också så här jättesvårt att
styra undan för. Ja, verkligen. Man har fått så här flera gånger så här tystnader där det har kommit så här YouTube-avslut i textningen också. I'll see you in the next video. Like and subscribe. Så att jag menar, sånt får mig att förstå också ännu mer varför man använder stora generella modeller och vill ha dem. För att det är så våldsamt praktiskt att någon annan har gjort det här. Ja, verkligen. Jobbet. Om man kan få den där stora bredden på allting. Men jag vet inte vad, om du skulle svara på magkänsla så här, kommer trenden att vara, kommer det vara fler, ännu större och större modeller, eller kommer det bli mer av mindre och mer specialiserade modeller framöver? Jag tror att de kommer bli större. Det finns nog absolut en möjlighet att det blir fler saker som är specialiserade, men jag tror att de i sig också blir större. Jag tror att de kommer åtminstone växa med att liksom, det finns ett värde i att de blir smartare och bättre. Det ser vi ju tydligt. Sen tror jag absolut att det kommer komma mer och mer liksom forskning och lösningar för hur man kan göra dem mer effektiva, hur man kan kanske komprimera mer liksom, eller jobba mer med deras liksom kunskap utan att behöva blåsa ut dem så mycket. Just för att det liksom är ganska svårt att köra dem överhuvudtaget. Det kräver ju liksom enorma stora liksom parker av GPUer och sånt som ingen kan liksom riktigt köra. Men även för de som stora företagen som kör dem, som Microsoft och Google och OpenAI och alla, så har de har ju problem själva med att det är inte lätt liksom att köra enorma GPU-parker. Det är väldigt kostsamt. Jag tror absolut att det finns ett värde för alla att liksom optimera, men också så här, kommer väl compute fortsätta att bli bättre. Och liksom, ja. Jag tänker också så här, det känns lättare att tänka sig att man ska kunna få, vad ska man säga, ekonomisk avsättning eller ekonomisk hållbarhet i mindre modeller. Mm. Det är väl lite så här mentalt tilltalande att man skulle kunna bygga små modeller som man själv kan köra och så där, utan att behöva ha Microsofts alla datacenter. Men det tror jag också, alltså, speciellt för specifika use case, som du har ett väldigt tydligt use case, så är det ju redan idag. Du har liksom, du kanske till och med genererar data genom att använda de större modellerna över tid liksom, när du har liksom skapar någon produkt eller någonting. Och sen så kanske du vill att den ska bli snabbare eller bättre på något sätt, och då finns det ju absolut ett värde i att liksom titta på, skapa en väldigt bra struktur mellan input och output och träna en mindre modell på det specifika use caset. Just det. Antagligen det finns massa grejer man kan läsa och titta på där ute om man vill få mer koll på hur man tänker och agerar om man vill. Det gör det absolut. Det finns väldigt mycket både på YouTube och liksom på skrivet på massa olika nyhetssidor och sånt. Så. Någon speciell bra startpunkt som du kan rekommendera? Alltså, först och främst så beror det lite på vilken cloud provider man använder. Oftast är det lättast att använda någon typ av cloud provider. Annars är Hugging Face ett sånt ställe som har väldigt mycket öppna modeller och mindre modeller, och även en hel del saker skrivna om hur det liksom fungerar och hur man kan göra sina egna träningar och sådär. Så det är ett ganska bra ställe att börja på. Men sen har jag även de liksom större providersarna liksom lösningar för att fine-tuna modeller eller liksom olika lösningar för att träna saker som hjälper till, som gör att det är liksom lättare att köra saker så i Google Cloud eller i AWS eller så vidare, så finns det massa sådana lösningar. Just det. Ja, sen nämnde du också kunskapsgrafer och sökmotorer för att få bättre hämtning av information och sånt. Det är jättespännande. Det relaterar lite grann till den här RAG liksom approachen som vi pratade om tidigare, att även den är väldigt powerful och ska göra saker på ett väldigt liksom, ge den liksom kontext som du inte tidigare hade i modellen överhuvudtaget, så finns det en del underliggande problem i dem, eftersom att beroende på vad du hämtar och hur du hämtar dem och hur mycket liksom olika typer av kontext som finns runt omkring det som är svårt att kanske representera i liksom en bit av text som ofta är det du söker fram. Liksom. Mm. Det kan vara, se till exempel att det handlar om någon stor affär och sen så är liksom som ditt företag håller på att göra, och sen så ska du liksom söka fram relevant information om den, men du kanske bara får en snutt som handlar om någon del av den liksom affären. Och hur ska modellen veta om det är den affären eller någon annan affär som ni har gjort tidigare, beroende på hur du har strukturerat datan. Liksom. Det blir väldigt, väldigt komplext. Liksom. Ja. Och om modellen inte har den liksom, kunskapen och kontexten, ja, men då, hur ska den kunna ge dig bra svar? Det går ju liksom inte. Så då måste du på något sätt knyta ihop det här så att, det liksom, så att den typen av kunskap också finns representerad. Så att du kan säga så här, okej, men de här textsnuttarna handlar om den här saken som vi har liksom, jobbat med på det här sättet. Och då helt plötsligt blir det ju mer av en sån kunskapsgraf istället.
Så du egentligen liksom representerar information på olika sätt. Om modellerna också kan liksom söka och jobba med sån mer strukturerad information tillsammans med ostrukturerade texter liksom sånt, så har du möjlighet att skapa liksom ännu mer komplexa liksom, kunskapssystem. Och sökmotorsbiten är ju egentligen lite det. Alltså när du tänker på det, om modellen egentligen kan använda sig av en sökmotor typ för att liksom förstå och liksom läsa ut saker från som du själv gör typ när du söker på Wikipedia liksom. Nu är du ofta tränad just på Wikipedia kanske, men det är exempel motsvarande liksom. Att, så söker du fram information och letar efter det och liksom läser om det som är relevant i den strukturen. Söker ju inte bara randomly efter textsnuttar i hela Wikipedia. Nej, just det. Nej, just det, men då blir det som lite raggupplägget här. Att, ja, men jag söker någonstans och sen så säger den här informationen som vi hittade här, den tar vi i beaktande som med mer tyngd också. Exakt. Exakt, du kan ju göra liksom fortfarande sökningar, men det är väldigt viktigt att förstå hur det är, vad det kopplar till och vad det handlar om och sådär runt omkring. Ja, men precis. Men alltså, en kunskapsgraf då, är det något som man får bygga upp kring sin egen data, eller vad innebär den? Ja, det tror jag nog tyvärr att det inte är någon som kommer ge dig den så här rakt på ner. Nej, jag hade det på känn. Nej. Men däremot så kan man ju använda sig av språkmodeller för att liksom för att extrahera ut information som du sen kan liksom tagga upp och skapa liksom en graf utifrån. Så om du till exempel har ett dokument som beskriver någonting och skriver, så kanske det är, vi säger att det är en kund liksom, så kanske du kan dra ut att vad kunden heter och vilka typer av liksom personer som är involverade med att prata med den kunden och liksom vad det nu kan vara mer som är beskrivet i texten. Så man kan liksom extrahera vissa sådana saker och kanske liksom knyta det till andra databaser som man har internt på något sätt liksom. Så kan man ju få lite hjälp på vägen liksom. Men oftast så kräver ju, det är lite samma som att bygga liksom träningsdata också. Det kräver ju en hel del liksom data, tänk och processering och liksom strukturerande. Ja, men precis. Så det är sån där klassisk datamodellering och liksom taggning och massa sådana saker känns det som. Jag tror men, att alla tjänar på att ha sin data in order. Alltså liksom, ja. även om du har bra modeller som kan jobba mycket med ostrukturerad data så blir det lättare ju mer struktur man har. Ja. Ja, men också som du säger, man kan få andra samband än de som... Det är många som inte går att räkna ut bara vad att se på texten heller. Nej, precis. Men hur ser det... Alltså, om man nu har sin kunskapsgraf, på ett sätt, har man den också som en del av kontexten då? Eller är det något man vill träna in i en modell i träningsstadiet? Eller både och? Eller? Alltså, det finns forskning på att träna in dem i liksom träningen. Det finns en hel del grafmodeller och liksom neurala nätverk som jobbar med grafer också. Men där blir det ju lite mer mot det här multimodala tänket. Det finns inte jättemycket där än så länge, men det finns en del forskning på att skapa liksom, mer universella representationer av grafer så att du sen kan liksom, mata det med din graf, med din data. Liksom. Lite som du gör med om du har en bild till exempel så är det egentligen också typ en graf. Men liksom, du tränas på att lära sig vissa strukturer i en generell bild och sen matar du den med de bilderna som du har som du är intresserad av. Lite på liknande sätt skulle man kunna göra med kunskapsgrafer också. Just det. Men den forskningen är ganska tidig. Och sen så har du fortfarande liksom då möjlighet att kanske göra det på ett mer multimodalt sätt. Jag vet inte, jag ser det i alla fall som en ganska intressant framtid där det potentiellt kan lösa vissa av de här kunskapsgappen som man ser liksom i modellen. Att modellerna är tränade på någon slags extern verklighet, men att liksom kunna knyta det mer mot din verklighet specifikt på ditt företag eller din projekt eller vad man jobbar med skulle vara väldigt intressant. Men sen finns det ju också möjlighet att göra det i RAG-lösningen, alltså typ att inte bara söka liksom med, som en vektorsökning, utan kanske också använda liksom grafstrukturer eller hämta omkringliggande data i grafen från den liksom sökningen som du gjorde och kombinera ihop vektorsökningen med graf liksom. Sökningarna går också bra. Ja, just det. Ett steg längre bort ifrån modellen. Ja, precis. Just det. Men så kunskapsgrafen, de finns inte i så jättestor utsträckning integrerade idag, låter det som. Nej. Nej, just det. Det är ganska tidigt på det. Ja. Det finns ju en hel del sånt inom just RAG-lösningarna. Det är så. Man googlar lite på det så kommer det hitta ganska mycket resultat. Men däremot så, alltså just på det här liksom, att träna in det i modellerna och sånt, det är ganska tidigt. Mm. Ja, jag kan tro det. Ja, därför man kan se rätt mycket nytta med det. Speciellt om man kan få något som passar för ens egna grejer. Eller hur?
om inte annat som en trygghetsfaktor. Det här är ganska fast förankrat i det som vi faktiskt... Det är ganska intressant att göra, för man tänker sig på att liksom, vi utvecklar ju agenter liksom, till det vi gör. Jag tänker väl ganska mycket på det här. Yes. Men för de flesta så tror jag att, liksom, att ha en artificiell intelligens, liksom, om du tänker dig på det mer som en... Liksom, som en, hur en person fungerar i ett liksom företag. Om jag tar in en ny person så har inte den heller någon kontext. Men då kan jag liksom lära upp den personen. Då har vi en onboarding och så jobbar vi tillsammans och så visar vi. Men, och sen så lär den sig det över tid. Det funkar inte riktigt så i nuvarande LLM. Utan de är liksom en snapshot av den här externa personen redan från början. Så då får man göra en massa hacks och tricks för att försöka ge den liksom kontext. Men den har ju inte den här möjligheten att lära sig. Den kan ju inte liksom läsa igenom vår dokumentation och, liksom, och lite kod och sånt. Och sen bara som en upplärd person så funkar de ju inte. Så potentiellt att kunna göra mer sådana typer av strukturer lättare. Att liksom, den kan ta till sig information och fungera mer. Utan att behöva allting inputat i kontexten då. Liksom, tror jag verkligen på. Ja, precis. Men exakt, du sa agenter här också. Har de en liksom, standardiserad betydelse? Vad menar man när man säger agent i de här sammanhangen? Den standardiserade, den liksom original, det är också härstammar från ett papper, men det egentligen handlar om att du har en liksom, någon typ av modell som kan interagera med sin omgivning. Mm. Så att det är liksom, det är själva interaktionen att liksom kunna utföra liksom saker som påverkar din omgivning och sen så liksom analysera resultatet och liksom jobba på något sätt iterativt på det sättet. Mm. Det är liksom, det är det som är agentbetydelsen. Ja. Hade inte Microsoft någon sån grej på 90-talet? Alltså det är gammalt. Det är, det är gamla jävla grejer. Det är väldigt tydligt från liksom, robotik. Vi har ju liksom jobbat med det ganska länge. Ja, just det. Rimligt, ja. Ja, men något som jobbar autonomt för ens... Vad ska man säga? För ens egen räkning. Ja, exakt. Och det finns och används agentkonceptet redan nu. Eller absolut. Eller också något framöver? Nej, absolut. Det finns jättemycket om det. Det finns stora, liksom, ett väldigt populärt sånt liksom, ramverk som hjälper till att implementera vissa sådana strukturer, det heter LangChain. Mm. Det är också ganska mycket som är liksom, RAG-lösningar och lite andra sådana saker. Så det kan vara ett bra tips om man vill liksom, läsa lite mer om just agenter. Hur det funkar. Det finns en hel del olika sådana strukturer, men egentligen ofta handlar det om att man strukturerar liksom, promptningen på ett sätt att den kan liksom resonera om sin omgivning och välja olika typer av saker som den kan göra. Och sen så liksom väljer den något av de optionserna och sen så ser den vad som händer. Och sen så liksom håller den på sådär. Ja, just det. För ni använder agenter för testningen, va? Om man säger, det här är testsaker du kan utföra och så väljer den vad den vill göra. Ja, precis. Just det. Ta ett klick till exempel i en browser. Om du har liksom du har ett interface med ett antal olika knappar på och sen så liksom tittar den på dem och funderar på vad den vill göra. Och sen så, givet det liksom målet som den försöker sträva efter, sen så har den då en möjlighet att liksom kalla någon funktion som klickar på de här knapparna. Liksom. Ja, just det. Och sen så ser den vad som händer. Och kommer in på någon annan sida och så finns det andra knappar och grejer. Sen så liksom jobbar den så. Ja, just det. Det är det man har agenter till generellt i det här sammanhanget. Och så här, i princip ger dem alternativ hur de interagerar med modellerna åt den då? Eller hur tänker man på det? Ja, alltså modellen, alltså agenter finns egentligen som ett liksom äldre koncept. Det är bara att de här språkmodellerna har ju en väldigt bra förståelse för hur, liksom, hur världen fungerar. Så det är väldigt lätt att liksom, strukturera dem på någon typ av agent liksom, format. Tidigare har man jobbat väldigt mycket med reinforcement learning för agenter. Och det där är liksom egentligen att de provar sig fram och klickar och härjar runt liksom, tills de lär sig någon typ av pattern. Jag brukar ta det exemplet när man typ ska lära en robot att öppna en dörr. Så börjar den liksom med att banka och hålla på och jonxa runt överallt. Och sen så till slut råkar den komma åt handtaget och då bara, aha! Medan liksom om du frågar ChatGPT idag, jag står i en dörr, vad ska jag göra för att öppna den? Och bara prova handtaget liksom. Mm. Alltså den vet ju det liksom. Så att det har ju öppnat upp till, liksom, till att göra det här mycket mer dynamiskt och enkelt. Så att liksom jobba med de här stora språkmodellerna i de här agentstrukturerna gör att det blir väldigt liksom, kraftfullt. Och man kan göra många olika typer av saker. Egentligen så kan det ju vara lite vad som helst. Det behöver inte vara en agent som interagerar med en browser som just vi jobbar med. Det finns ju liksom andra typer av saker som man kan göra. Egentligen vad som helst när man ska kontrollera någonting annat. Liksom. Kalla på en funktion liksom,
Det kan ju vara kalla på något API och hämta information, kan det också vara. Det behöver liksom inte vara att den gör något sådär specifikt egentligen. Nej, ja, men det skulle kunna vara en agent som sammanställer info från olika håll. Exakt. Varav några är att fråga språkmodeller om saker, en annan är att hämta vädret och en tredje hämtar in resebokning eller något sånt där. Exakt. Just det, så det är väldigt brett. Ja, det är väldigt brett. Det finns ett populärt nytt framework som heter Crew AI som jobbar med att just skapa många olika typer av agenter med olika liksom, personligheter som jobbar tillsammans. Lite så som du sa, att du har någon som har hand om att kolla på vädret och någon annan som frågar om vad senaste nyheten är. Och sen så den tredje som är liksom jättebra på att skriva artiklar och sen så skriver den ihop vad de andra har hittat fram för någonting. Liksom. Mm. Men vad är de aspekterna som du tror kommer framöver kring dem? Är det att, att det blir mer agentanvändande och mer kraftfullt? Eller är det mer specifika? Jag tror absolut att det kommer bli mer, det kommer ju bli mer tooling kring att liksom använda dem också, att göra det lättare att få dem att göra det man vill. Mm. Och liksom, det är alltid det som är svårt ju såklart. Alltså det är samma sak som att få dem att generera en bra summary på någonting. Eller liksom, att här handlar det om att den ska ta beslut istället och så. Tar en fel beslut ibland. Och det handlar ju om att liksom, både toolingen kring att göra det liksom enklare, men sen också att de blir mer och mer tränade på det. Så att OpenAI släppte ett liksom framework som heter Function Calling typ förra sommaren, som öppnade upp för att det ska vara lite lättare där de tränade på den här typen av liksom loopar där den liksom, givet en fråga ska liksom välja någon av funktionerna och andra. Det skapade ju, det liksom, det är ju passade väldigt väl in i den här agentstrukturen. Liksom. Mm. Sen har du också, Claude har också en sån liksom, XML-agent liksom, version där den också liksom, kan kalla på funktioner och sånt där. Det går att göra med andra modeller, men bara att genom att liksom, be den att outputta mer strukturerad information som du sen tar och stoppar in som input till dina funktioner. Liksom. Ja, just det. Det går, nu får bara bygga en lite större bit av lagret själv. Ja, exakt. Så, just det. Vilka av de är liksom större och mer kända eller okända för den av de stora modellerna? Vilka, är det något speciellt som det händer flest intressanta saker med? Eller ligger alla liksom sida vid sida i vad de lägger till för möjligheter? Intressant. Jag tycker att den här senaste Gemini-modellen var ju ett liksom steg utanför vad de andra har kunnat göra. Det som heter 1.5. Där de hade upp väldigt, väldigt lång kontextlängd. Till och med liksom, påvisade att den kunde lära sig hela liksom, utdöende språk i, liksom, bara i kontexten och sånt där. Det tyckte jag var ganska... det låter som ganska mycket kontext. Det är väldigt mycket kontext. Man lade in liksom hela vet du, ordböcker och hela tjuvläsaren. Ja. Det var 10 miljoner token. Så, och jäklar, det är en del. Så det var ju ett steg liksom, ett annat håll. Medan liksom, det kanske inte var... den här reasoning-kapabiliteten, det handlar om det mer utan mer då, liksom, att kunna ta till sig all den här informationen liksom, på något sätt. Mm. Sen så handlar det om vad det gäller reasoning-kapabilitet så, där, så var det ju ganska mycket nyheter kring Claude 3 Opus när den kom. Då har jag visat att den var väldigt bra jämfört med modeller på vissa specifika tasks och sånt. Annars har GPT-4 legat liksom, orörd i toppen ganska länge på många benchmarks. Mm. Och reasoning, är det precis vad det låter som? Eller? Ja, alltså, det finns ju olika typer av problem som man kan liksom fråga de här modellerna om att lösa. Mm. Och det finns en uppsjö av olika typer av benchmarks som försöker testa olika typer av kapabiliteter. Det kan ju vara allting från att lösa till ett mattetal till att skriva något program eller liksom analysera text. Eller det kan också vara saker som att till exempel man gömmer någon liksom, liten informationsnugget liksom, någonstans i kontexten och den ska försöka hitta fram den. Det finns många olika sådana här specifika test för att se vad den är bra på liksom, att hitta information eller att liksom, resonera eller vad det kan vara. Och då så att de här liksom, leaderboardsen som finns ja, tar ofta in flera olika av de här så att de ska bli bra på många olika typer av de här aspekterna samtidigt liksom. Vilket är svårt. Mm. Ja, men exakt. Så vad är man, när man pratar om resonerande och sånt, är det hur den så att säga diskuterar utifrån en fråga? Eller vad, så här, hur mäter man det? Ja, men det kan ju vara olika. Alltså mattetal är väl ett ganska bra sånt exempel på när den liksom ska försöka liksom tänka ut vad den ska göra om.
den kan behöva liksom resonera kan man ju prompta på olika sätt, men att den ska tänka ut liksom svaret i flertal olika steg och liksom svara på saker. Sen kan det vara att den ska liksom planera saker, liksom skriva upp massa saker som den ska göra i reasonable order liksom, och lyckas med det och sånt. Det finns ett annat benchmark som heter Mind Act som vi är ganska intresserade av, som handlar just om hur man klarar av att göra olika typer av uppdrag på hemsidor liksom. Som är så här, boka en flygbiljett kanske, eller vad det kan vara. Liksom. Det handlar också om att typ strukturera problemet och ta sig igenom det här på något sätt. Liksom. Ja, just det. Så det hur väl verkar man kunna strukturera upp saker och tänka i steg så. Mm. Sen kan det vara liksom frågor som är svåra liksom, att liksom, ge bara ett svar på rakt upp och ner. Som, liksom, jag är dålig på att ge sådana exempel, men du vet så här, till klassiska sådana liksom, tankenyttor som även människor kan tycka är svåra. Så här, om Bob är bror till Steve och du vet så här, så har man liksom helt bortsett en liten stund. Men det är liksom, det är även svårt för modellerna såklart. Ja. Ja, det gäller att ha rätt träningsdata för sånt, tänker jag. Ja, verkligen. Tränas på tillräckligt mycket jobbiga sådana här gåtböcker som man hittar på längst bak i folks bokhyllor. Det hade varit fantastiskt på det. Men det är ju jätteviktigt även liksom att tänka så här, om det ska processera legala dokument och liksom tänka kring hur olika logiska satser liksom motsäger varandra eller inte och så vidare. Så att det liksom, det finns ju verkligen fall där det är viktigt att liksom den kan resonera kring annan information den har och liksom på något sätt liksom lösa det logiska. Ja, alltså, ja, precis. Alltså, är det något som finns diskuterat så här öppet? Hur, alltså, vad gör man för att träna modellerna att bli bättre på att resonera? Alltså, det finns ju lite olika. Det är en sak med den här pre-training-grejen när man liksom försöker att den ska se typ sådana typer av liksom problemställningar. Där tror jag att de tar in ganska mycket olika typer av sådana här liksom mattetal och liksom sånt för att liksom ha med i pre-training. Men sen handlar det mer om den här liksom instruction liksom tuning som man gör av modellerna för att de ska liksom bli mer kapabla till att följa instruktioner. Och där kollar man ju på liksom om till exempel du och jag liksom skriver varsin lösning på ett problem liksom med en slags liksom förklaring. Och sen så får någon annan titta på vem som gjorde bäst. Liksom. Så lär man sig att ranka vilka som är bra och vilka som är dåliga. Och sen så tränas den på att liksom, göra så att det blir så bra som möjligt. Liksom. Ja, just det. Den här typen av svar är bättre än den här typen av svar. Exakt. Det är också det som görs för att, liksom, för att bara ge svar som känns nice och mänskliga. Liksom. Ja, just det. Men även i liksom, den här typen av problemställningar är det ganska viktigt. Ja. Men så det ligger det mer aktiva jobbet i tuningen då än i den är ganska svår. Ja. Det är väldigt mycket jobb i liksom alla stegen. Det finns ett antal olika steg där som gör liksom, att samla liksom bra datasätt. Är uppenbart att det är väldigt liksom svårt och viktigt eftersom att det är någonting som man inte pratar så öppet om längre exakt. Nej. Vilka datasätt man har och hur man har liksom komponerat ihop dem. Nej, det är väldigt hysch-hysch. Ja, väldigt hysch-hysch. Förutom i vissa open source-kretsar såklart, men ja, just det. Det är svårt för dem att liksom förstå exakt vad som händer också och liksom hänga med och sådär. Och sen så, men själva metodiken med det här liksom, både med att man liksom klassificerar olika saker och skriver hur det ska vara och liksom att den tränas på det, men också den här liksom fine-tuningen på instruktioner och på liksom på human feedback då är liksom väldigt viktig för att få den att kännas mer mänsklig och bli mer, och där är det också det är ganska svårt att få till. Det är liksom inte lika mycket data, men det måste vara väldigt kvalitativt och rimligt liksom och bra efter vad den ska kunna göra. Ja. Jag var ju väldigt tidiga på det där liksom, att skapa sådana typer av träningsdata. Ja, precis. Det gör ju så mycket för intrycket för slutanvändare också. Okay. Tänker man kan ha tekniskt bättre resultat, men tycker folk att det känns som det kommer från en liten metalllåda snarare än ett person. Så ja, det verkligen. Är en stor skillnad. Om man tänker på den tidigare, där, typ när GPT-3 och liksom innan de började släppa det som ChatGPT och sånt,
så fanns det ju mer, var det mer baserat på liksom så här text completion, att den liksom fortsatte skriva på det du redan hade skrivit liksom. Och det är ju nice liksom. Och det kan man använda till jättemycket olika saker, men det är väldigt svårt för gemene man att prata med liksom. Att man så här, jag skriver något och så bara fortsätter att prata om någonting som jag sa liksom. Det blir jättekonstigt. Så att, att skapa i det i med den här liksom chattkontexten, att skapa det och att liksom egentligen då göra den till att bli lite mer liksom mänsklig i sin interaktion, har ju varit väldigt viktig just för att liksom kunna göra den mer användbar för gemene man på något sätt. Ja, ja men precis, det är nästan det, är det nästan den största grejen som har gjort att det har blivit en sån stor hype nu. Att, jag menar, ja, verkligen. Något som man kan, vem som helst kan skriva text till och få tillbaka text som känns så mycket bättre i hur den är utformad än vad datorer brukar klara av. Ja, verkligen. Verkligen. Jag använde ganska mycket sådana liksom, större språkmodeller tidigare också, men mer på det här andra formatet. Liksom. Mm. Ändå kanske för specifika uppgifter, att man sa så här, och då slutade man alltid med att liksom, den skulle fylla i några fält som liksom saknades eller liksom där, så att det skulle bli exakt rätt. Och det är användbart på vissa sätt, men det är ju inte alls lika liksom, kraftfullt. Man kan skriva en instruktion och säga så här, nu gör ge mig ett svar i dig som bla bla bla. Liksom. Ja, precis. Ja, det är spännande. Just det, det är en annan grej som jag har hört eller läst, sett liksom flyta förbi på sociala medier några gånger, som jag inte har någon koll på om det stämmer inte, att det är så folk som påstår att man har nått någon slags gräns i hur mycket indata som gör nytta, att modellerna inte skulle bli så mycket bättre av betydligt mer indata. Är det något som bara folk har sagt, eller finns det anledning att tro att det är så? Det som är intressant är ju att man har ju liksom samlat väldigt, väldigt, väldigt mycket av världens data redan. Ja, just det. Så. Och jag tror absolut att det finns värde att samla mer och strukturera det bättre. Så det tror jag. Det tror jag aldrig kommer ta slut. Men däremot så är det ju intressant att förstå hur liksom det tar till nästa steg. Liksom, speciellt om man tänker sig mer på liksom, superintelligens eller liksom ännu mer liksom kognitiva möjligheter. Att liksom, räcker det bara att träna på världens data för vissa av de här sakerna? Att de är fortfarande ganska dåliga på att klara av saker som är helt utanför deras, liksom, deras världsbild. Och saker som har hänt i framtiden som de inte har sett. Eller att liksom att klara, eller liksom något språk som inte finns eller vad det är. Liksom, ja, det är svårt för dem att ta till sig saker som är liksom för deras träningsdata. Och om det ska bli någon typ av superintelligens, då kanske det inte räcker med att bara ha sett saker och sen reiterera det. Liksom. Nej, det kanske snarare behövs vara något annat som händer där. Liksom. Ja, det känns som det är ett helt annat spår. Ja. Men så här, som det ser ut nu, om man skulle ta någon av de allra största modellerna idag och liksom dubbla storleken på antalet träningsparametrar eller sånt där, skulle det bli, vet man hur stor skillnad det skulle göra? Kanske det som är frågan. Alltså, jag vet inte om jag kan svara på det riktigt. För att det är ju, om jag hade liksom, om du hade frågat mig det för 2 år sedan, så hade jag sagt att det aldrig hade kunnat hända så här mycket som har hänt sedan dess. Jag vet inte riktigt. Men jag tror nog att jag har nog blivit liksom convinced lite åt andra hållet. Jag tror att det handlar väldigt mycket om fortfarande vilken liksom, dator du stoppar in i förhållande till hur mycket parametrar du har. Så jag tror att det räcker ju inte bara med att skala den ena eller den andra, utan även, alltså, det är ganska sjukt egentligen, men även det parameterspacet som man skapar idag, det är alla de här stora modellerna, liksom, där finns det mer olika typer av möjliga utfall inne i nätverket än vad det finns typ atomer i universum. Alltså, det är helt sjukt. Lite vansinnigt. Ja, det är helt sjukt. Så att, liksom, så att mängden data man stoppar in i det här är egentligen pyttelitet. Liksom. Ja. Och i förhållande fortfarande, även om det är jättemycket data. Ja, just det. Så att, liksom, men att liksom, göra det på ett snajsigt sätt så att den kan lära sig rätt saker ändå på något sätt. Liksom. Är det som är liksom trixningen. Och där tror jag absolut att det kommer fortsätta att vara massa saker man kan göra. Liksom. Att både att växa datan, men att strukturera den och liksom strukturera träningen på smartare sätt så att den liksom lär sig mer. Och kanske till och med klarar av större liksom parameterrymder också. Liksom, även om jag tror att de är ganska ineffektiva. Men det funkar ju också väldigt bra. Så det är liksom inte en slags konstig balans där. Ja, precis. Det lär väl visa sig med tiden.
Men det är så här, om man bara plötsligt hittade ett internet till fullt med information, så är det inte säkert att allt skulle bara bli dubbelt så bra. Man, ska, man får göra fler andra saker också. Exakt, exakt. När det, liksom, det dolda internet kommer fram. Det kan också. Just det, alltså jag vill inte ha en modell tränad på dag. Nej, det blir, nej, det blir väldigt hemskt. Ja, fy 17, nej, vissa saker vill man inte ha där. Nej. Oj, vi börjar väl nästan slut på tid. Är det något mer vi borde prata om som vi inte har varit inne på? Ja, det är alltid svårt. Vet inte, jag tycker det är väldigt spännande vad som händer med den här liksom, med reasoning och capabilitet. Liksom, ja, framåt. Ja. Om man liksom, om man verkligen, precis som vi sa nu, om vi liksom tror att det här räcker. Är de här arkitekturerna verkligen det som, liksom, som kan skapa mer intelligenta liksom, agenter och entiteter? Eller har vi liksom, behöver vi tänka annorlunda? Och är det liksom på något sätt liksom, finns det möjligheter, om vi tittar på hur vi fungerar och vår hjärna och sånt, så är det väldigt annorlunda än många av de här komponenterna. Så, ja. Men intelligens kan ju se väldigt olika ut. Liksom. Ja, visst. Det kanske liksom, finns andra typer av intelligens liksom, lösningar här som skulle vara jätteintressanta för oss också. Ja, men precis. Liksom, ja. Vet du om det forskas något på så här, andra spår att komma framåt? Det finns en så här, på, liksom del som kallas för active inference som jobbar mer med liksom att försöka prediktera omvärlden och minimera sin surprise liksom, som modell snarare än att liksom, göra något specifikt. Då kan man ju liksom göra det i förhållande till om man lär sig liksom, om världen och predikterar den, vilket är lite som människor och djur fungerar liksom, på något sätt, så skulle man då kunna liksom, skapa mer intelligenta strukturer på något sätt. Det verkar ganska spännande. Men jag kan inte så jättemycket om det. Nej, det känns som att det finns några svåra papers som man kan grotta i där. Ja, men absolut. Exakt. Hoppas jag kan gräva upp några till länklistan också. Nej, för det är ju roligt. För det känns som att de här stora språkmodellerna som ser ut idag har ju fått, de får ju väldigt mycket strålkastarljus just nu. Mm. Så att man hör inte så mycket om andra approacher, men å andra sidan, om någon får till ett genombrott någonstans så lär man väl höra om det också. Ja, verkligen. Det gäller ju dock att de får tillräckligt mycket pengar och liksom resurser för att kunna liksom slå igenom också. Så det finns väl liksom en risk i det på något sätt. Att ja, precis. Man liksom lägger alla ägg i samma korg. Ja, det är det här som är en trendiga lösningen nu. Alla satsar pengarna där. Och sen. Ja, det är sant. Jag kanske skulle sprida ut det en aning till. Men det är sådana företag som... Mm. Det funkar ju väldigt bra, så det har ju varit värt väldigt mycket attention också, kan man tycka. Ja, kanske. Kanske. Vi får se, men jag hoppas att någon gör några andra saker också. Mm. Ja, men vi kanske ska stanna där för idag. Det lär väl hända fler spännande saker som man kan prata om senare, tänker jag. Det tror jag absolut. Det är supertrevligt att prata om. Ja, detsamma. Och som sagt, har man saker här som man vill läsa mer om så kommer det finnas alla möjliga länkar jag kan hitta i avsnittsinfon också. Så att jag kan gräva vidare. Tack för att just du lyssnar på Kodsnack. Om du vill stödja oss, varför inte tipsa en bekant om podden? Eller lämna en recension i till exempel iTunes eller något annat ställe där det går att sätta betyg på poddar. Du kan också stödja oss genom att köpa oss en kopp kaffe på Ko-fi. ko-fi.com/kodsnack. Alla pengar går direkt till att göra podden bättre och trevligare. Du kan också komma och hänga i vår Slack-kanal. Länk finns på kodsnack.se, precis som alla andra länkar och alla annan info kopplat till varje avsnitt. Sist men inte minst finns det också en länk till vår Spreadshop-butik där du kan köpa tröjor och andra prylar med kodsnacktryck. Återigen, tusen tack för att du lyssnar. Vi hörs! Let me put it this way, Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.